ser Sasantin tittar upp, släpper bollen till slut mot Tobias Eriksson. Ja, här kan inlägget komma. Det är en bra lyftning. Det är 1-0 till Kalmar FF, 73:e matchminuten. Och vi säger det första gången i matchen som Kalmar vågar bygga upp ett anfall. Och det lönar sig direkt. Vi ser ett bra, en bra uppbyggnad ut på kanten. Fint inlägg och Elm, han gör det han ska göra. Ja, han är urstark på huvudet, tidigare Premier League-proffset David Elm, som nickar in 1-0 för Kalmar FF på ett fint inlägg här av Tobias Eriksson.